Arbetet med jämställdhet har pågått sedan en lång tid tillbaka. Vi har kommit långt men har en hel del förändringsarbete framför oss. Det är där du kommer in. Genom att delta i utbildningen ger du dig själv förutsättningar att bidra till förändringsarbetet på ett professionellt sätt. Här får du ta del av inspirerande exempel, fakta, historia och praktiska verktyg som du kan ta med in i din vardag. Din vilja och ditt personliga ansvarstagande är en förutsättning för att vi tillsammans ska lyckas nå jämställdhet.